Shalom och välkomna till nyheter från Israel. Mitt namn är Dan Johansson. Säkert har du lyssnat till den här rösten och den här signaturen i många, många, många år. Det är säkert över 15 år som varje vecka har nyheterna gått ut om Israel. I tidningen Dagen hade man nu för ett par veckor sedan en intressant genomgång om hur de olika samfunden står i frågan till att erkänna Israel, det som den svenska regeringen nyligen har gjort. Bland annat säger Svenska Alliansmissionens ledare Kjell Larsson tror att det nog är mer sorg än jubel i hans samfund. Hos oss finns överlag en väldigt stark känsla för Israel och judarna, och många tycker därför att beslutet är jobbigt, även om det inte är direkt felaktigt. Det finns en insikt om att även palestinierna behöver ett land att leva i, ett livsutrymme, anser han. Personligen anser jag att om det här påverkar i riktningen att palestinierna får bättre levnadsvillkor så är det bra. Men jag är tveksam till om det gör det. Och jag är rädd för att vad som händer med synen på Israel och Israels folk. Därför är jag kluven i den här frågan. Den katolska kyrkan, han konstaterar Kai Engelhardt där att de orientaliska katolikerna numera är en stor grupp inom kyrkan. Det handlar alltså om kristna från till exempel Syrien, Irak, och bland dem finns en ganska kritisk inställning till Israel. Men i övrigt uppfattar han att det finns både Israel och Palestinavänner inom kyrkan. Ja, att de här orientaliska kyrkorna är kritiska, det beror ju på att de, precis som katolska kyrkan och den grekisk-ortodoxa kyrkan, till största delen är ersättningsteologer. Och det är det som har varit problemet när det gäller till exempel de här samlingarna i Betlehem, Christ at the Checkpoint och vad de nu har hetat för någonting. Jag läser även vad trosrörelsen och pingströrelsen säger så här: det odelade Israelstödet är inte lika starkt som det var tidigare i församlingarna. En orsak kan vara att det förkunnas mindre om Israel och att man är präglad av den negativa Israelbilden i medierna. Det säger Roar Sörensen, som är ansvarig för Livets Ords Israel-arbete. Offentligt har man inte tagit ställning emot Sveriges erkännande, men Sörensen menar ändå att det här är ett felsteg. Det går naturligtvis att tolka Bibeln på olika sätt och därför blir det delade meningar. Men som vi förstår Bibeln på Livets Ord så tror vi inte att det här är rätt väg, säger han. Även inom pingströrelsen så finns biståndsarbete både bland israeler och palestinier. Och Dan Salomonsson, som är föreståndare i Pingstkyrkan i Uppsala, tycker att det är problematiskt med den enögdhet som ofta uppstår i frågan. Det är fullt möjligt att vara vän med både israeler och palestinier, men det är omöjligt att acceptera Hamas, säger han. Och vad regeringen gör nu tycker jag är naivt, och man skulle behöva definiera vad man egentligen erkänner för någonting. Ja, de kritiska rösterna är annars överlag många i olika media över det här som Sverige nu har gjort när man säger sig erkänna den här palestinska staten, som ju inte finns överhuvudtaget. Det finns ju inga landgränser, det finns ingen huvudstad, det finns ingenting i Montevideo-resolutionen till exempel som bestämmer vad som är ett land. De uppfyller inte några utav de förpliktelserna. Så att för mig personligen är det ett stort slag i luften bara det här. Den amerikanska utrikesministern John F. Kerry sa att han inte har några planer på att lägga fram ett nytt utkast till en fredsplan mellan Israel och Palestina-araberna. Taleskvinnan Jean Psaki i det amerikanska utrikesdepartementet sa att det nu är upp till parterna att försöka ta de nödvändiga stegen i framtiden själva.
På Västbanken så har PLO-polisen de sista veckorna arresterat minst 250 medlemmar av Hamas och islamiska jihad i Judeen och Samarien i ett försök på att stanna spridningen av uppror som har spritt sig de senaste månaderna. PLO-myndigheten menar att det är Hamas-aktivister som är ansvariga för mycket av oron som har skett i Jerusalem de senaste veckorna. Det har ju varit ovanligt bråkigt i Jerusalem och PLO menar att det är Hamas som ligger bakom det här som sker där i Jerusalem. Jag har en av Hamas ledare, han heter Abu Marzouk. Han har gått ut oerhört aggressivt emot Israel och anklagar Israel för nästan för allting, höll jag på att säga, anklagar han Israel för. Han borde kanske tänka lite på att hans syster, Halamia Shekata, hon är 60 år. Hon är mycket sjuk, allvarligt sjuk i cancer. Hon vårdas i Israel på sjukhus sedan lång tid tillbaka. Hon har i långa tider regelbundet fått behandling på sjukhus i Jerusalem. Men det hjälper inte. De judiska läkarna säger det till sitt försvar att vi tittar bara på sjukdomarna. Vi tittar inte på vilka personer vi behandlar utan alla behandlas lika oavsett sjukdom. Men man tycker att Hamas-ledaren borde ha lite förståelse för Israels agerande i olika situationer med tanke på all välsignelse han får uppleva i sin släkt. Givarländerna till PLO-myndigheten bestämde för 2 veckor sedan att tillsammans ge 5,4 miljarder dollar i bistånd till palestinaraberna efter kriget i Gaza i sommar. Men bara halvparten, 2,7 miljarder dollar, ska gå till återuppbyggnaden av hus och bostäder i Gaza. Resten går troligtvis till att stötta budgeten för PLO-myndigheten. Och i den budgeten, vet du, där finns ju alla dessa terrorister som sitter i israeliska fängelser. Och planering av att cementera nya tunnlar som ska kunna göra det möjligt att gå in under gränsen till Israel och kidnappa eller ta död på judar genom de här tunnlarna. Flera av de här givarländerna tycker faktiskt att det mesta av stödet är bortkastat eftersom det troligtvis inte kommer att hamna i rätt händer och på rätt plats. I Israel har man också skärpt kontrollen vid inresestationerna till landet vad det gäller Ebola. Kontrollerna är noggranna vad det gäller potentiella smittobärare och allt görs för att ingen Ebola ska komma in i landet. Sen har jag ett ovanligt rekord här. Världens längsta simtur. Det var 6 israeler som tränade i ett halvt år och de satte i helgen nytt världsrekord för den längsta simturen över öppet vatten, alltså i havet. De gick i vattnet ifrån på Paphos, eller Paphos som det heter, på Cypern. Och från Cypern där simmade de över Medelhavet ända till Herzliya i Israel. Det är 380 kilometer, alltså 38 mil, som de här 6 simmade. Och simturen tog 124 timmar. De tog 14 000 simtag. Och de 6 var Orisela, Ode Rahav, Ode Erel, Ben Enosh, Doran Amosi och Luke Chetboon. Ja, det må man säga. Det var lite längre det än på den tiden som jag tog simborgarmärket på sin tid. Det var 200 meter vad jag minns och det tyckte jag var långt. Men här har man alltså simmat 38 mil och dessutom över öppet vatten.
En av de nya ministrarna som det har blåst mycket omkring, det är ju Mehmet Kaplan som är medlem i olika muslimska organisationer. Han är ju bostadsminister med Miljöpartiet som hemvist. Han har blivit attackerad väldigt vasst utav Nalin Pekgul i en debattartikel i Dagens Industri. Hon ser en väldigt många viktiga problem kring utnämningen utav honom som minister. Några saker är dagsaktuella och vid det här laget välkända. Att han har bagatelliserat när muslimska ungdomar låter sig värvas av IS, alltså den islamiska staten. Att han var delaktig i att bjuda in antisemitiska föredragshållare och att han i sitt försvar av muslimska organisationer inte verkar tveka att tumma på sanningen. Utanför pappret jag framför mig, eller två sidor, så vet jag ju också att han har varit i Stockholm på demonstration. Och där har han använt samma ord som Egyptens tidigare president Morsi när han sa att Jerusalem, det är vårt. Vi ska ha Jerusalem. Så kan alltså en muslim uttala sig och fortfarande sitta kvar i Sveriges nya regering. Jag tycker det är ett skrämmande uttalande att säga på det viset. Läser ur Livets Ords veckobrev som kommer regelbundet till mig. Ända sedan mordet på de tre israeliska tonåringarna utanför Betlehem i juni och det följande hämndmordet på en arabisk yngling i Jerusalemskogen så har spänningarna i Jerusalem varit hög. Arabiska ungdomar har attackerat judar och offentlig egendom i hela den östra delen av staden, inklusive upprepade attacker på Tempelberget. Jerusalems pendeltåg bombarderas regelbundet av stenkastare i den arabiska stadsdelen Shuafat och flera av dessa stationer har utsatts för förstörelse. Bussar, privata fordon, judiska förskolor och privatpersoner har också blivit attackerade. Och förra veckan dödades två personer när en terrorist körde in i en bil i en skara av passagerare som stod just då och väntade på pendeltåget. Polismyndigheten i Jerusalem och ministern för inre säkerhet, Yitzhak Abramovich, har kritiserats för att inte göra tillräckligt för att stävja vad som araberna talar om som Jerusalem-intifadan. Säkerhetsstyrkorna är ovilliga att använda våld eftersom de flesta av upprorsmakarna är småbarn eller minderåriga. Under de senaste månaderna har inte mindre än tre arabiska minderåriga omkommit i sammandrabbningar i och runt Jerusalem. Israel överväger nu att bötfälla föräldrarna till de här barnen som är ute och kastar sten och saboterar på olika sätt i Jerusalem. Ledaren för den palestinska myndigheten Mahmoud Abbas spelar som vanligt ett dubbelspel. Till västerlänningar varnar han att ilskan på gatorna inte kan stävjas om inte Israel ger efter och delar Jerusalem. Samma Abbas talar i en kort trailer gång på palestinsk tv och uppmanar araber att försvara Al-Aqsa-moskén med alla medel. Ja, det är ett annat sätt att beskriva våldsamma attacker. Det finns också rapporter som uppger att både Hamas och Fatah betalar barnen för att ställa till med upplopp. Ja, så kan det vara i den här delen. Jag förvånas ständigt över israelernas tålmodighet för allt det de blir utsatta för. Ja, det var Dan Johansson med senaste nyheter från Israel. Jag önskar dig shalom lihitraot.